Klockan är 7, vi är väg genom stan. Vi sitter där på tåg. En diesellok i det här. Så åker den berömda turisttåget ner till Djävulsnäsan. Bara turister. Ja, typ 200 pack på taket där. Det verkar som grabbarna ska byta lite sleepers. Vad fan håller på med? Det brukar problem med urspårningen, så det kanske är någon form av förebyggande åtgärd här som sker. Går det med tåget? Bra, det går fort nu. Det har inte varit några rälsreparationer på tåget. Kör lite fort där kanske, eller?